12, 32, så har vi figur där, den röda. Ska vi leta efter alla dessa, A, B, C och D. Så jag börjar med A. Vi ska leta efter i-värde när x är 6. Alltså den inuti parentesen är 6, så det betyder x är det. X är 6. Så har vi, om man tittar här nu då. Jag går ner så. Och sen tittar jag här. Och det måste vara 4. Och b. F av 0. Alltså x är 0. Det betyder att jag hittar den i y-axeln. Så om jag, här är x är 0. Ha, där. Så går jag upp till röda linjen. Så ser jag att y är lika med 3. C. Så har jag x är lika med, det är den som jag skulle leta efter. X är lika med när y är lika med 0. Vad betyder det? Det betyder att man hittar den i x-axeln. Alltså här är y är 0 också. Och sen går man x, så har man 5. Sen d, skriver här så att det finns plats. Så jag skulle hitta också x är lika med. När y är lika med 3. Så y är lika med 3. Där är y är lika med 3. Oj. Här. Så. Ungefär där. Sen man går till röda linjen. Så ser man att x är lika med 4.